Hils mans, velkommen til en ny video, og i dag spiller jeg Bloons Tidy Battles, heter det. Velkommen nyss inn. Hæ? Hva var det? Aspekt. Det her. Men nå blir det roligt. Okej. Det er Gabbe vi møter. Hvilken fikk du i bonus? Faisa. Går bra? Monkey, village. Okej. Ni kan inte höra honom. Jag kan höra honom. Okej. Så då kör vi. Han sätter ut en trollkar i början. Han sätter ut en mini monkey. Så ska jag göra så där. Så fick jag några blåa ballonger på mig. Då skickar jag på honom. Det kommer nog bli ganska lätt. Kanske. Ja, kanske. Ja, kanske. Jag sa bara kanske. I alla fall. Hoppas ni tycker om den här videon. Okej, nu får du prata igen. Nej, han vill inte prata. Han är på dåligt humör idag. Visst? Nej, jag vet inte varför. Men han skakar huvudet. Ja, jag tror det betyder ja. Se på i alla fall. Han skickar på ballongen på mig. Typiskt. Den blir stressad. Jag ser inte längre. Skynda! Det var bara för jag blir... Du vet. Vad heter det? Distraherad, min ninja monkey. Och som jag sa, det här heter Bloons TD Battles. Just det, skriv i kommentarerna om jag ska spela något annat spel. Alltså typ som kanske... Jag har skrivit i kommentarerna kanske... När kommer den videon och när kommer den videon? När ska jag fortsätta med typ Let's World? Jag har inte gjort Let's World på evigheter. Och där Frag Bombs. Det behöver vi. Okej, då skickar jag lite mer. Gröna, en svart och en vit. Mina två gula. Så fortsätter jag skicka gröna. Och där kommer de ballongerna. Nu, där kommer den svarta. Där kommer den två gula. Nej. Gabbe blev lite distraherad där. Han har satt ut, han har satt ut min radar. Det är dåligt då. För då kan alla som är inom det området förstöra kamo. Det är inte bra. Jag skickar fortfarande ballonger. Han har en destroyer. Wow. Det är den där pepperbåten. De heter destroyer. Okej. Jag ska läsa Frost
two shurikens at once. Okej, okay, då tar vi den. Okej, vi har ju den på den. Så vi vet vad den gör. Vi bara håller våran defense uppe lite. Och någon gång kommer jag i alla fall... Jag vet inte vad, men jag vet inte när. För jag kommer göra en Let's World video. För det har gått... För evigt tid. Inte för evigt, men det har gått ganska långt tid sedan jag spelade det. Ja! Jo, jag behöver inte spida. Och vi har, och våran eco, det är de där gröna. Så mycket får vi var sjätte sekund. Och vi har 600 eco. Man fortsätter skinka ballonger på mig och då kommer jag fixa den. Det där, då skjuter han tornados. De är kraftfulla. De blåser tillbaka ballongerna. Som han har ingen, men han fixar sin... Han har inte fixat blixt på sin trollkorren. Men jag tror den är, ja, den är inom området på Monkey Village. Så den kan bli bättre då. Vi sätter ut en trollkar här. Gör den till lightning bolt. Vi kan läsa vad det är. Unless the power of lightning to zap many balloons at once. Så. Då tar vi Monkey Sense. Och han har en eltrollkar. Den där snubben tycker jag inte om. Shit, varför skulle jag inte tycka om min bonusbror? Den är min bonusbror. Vi ska be. Ja, Nika. Vi måste fylla på vår eco. Och vi har bestämt att du inte får skicka rosa ballonger. Max gröna. Men rosa är mer kraftfullare än gröna, så det är därför. Och vi har snart från min eltrollkar, så vi sparar upp till det. Okej. Okay. Det är snart råd. Och den kommer göra mycket skada. Verkligen mycket. Och nu kan vi sätta ut vår... den här monkeyn. Den är ganska dålig, säger många. Jag tycker faktiskt inte den är dålig. Jag tycker att den är bra när den är höguppgraderad. Så vi behåller den där. Vi kommer att ta Arctic Wind. Det gör Super Cold Aura that slows all balloons in slasher radius. Okej. Till det. Så har vi den där. Det är på den sidan. Men jag vill inte ta den sidan. Okej. Då börjar ballonger komma. Och Gabbel får skicka på ballonger. Och nej. Shit. Okej. Då tar vi en ninja och gör den till flashbomb. Aj, och Gabba har fått en till destroyer, pepperbot och djungeltrummor. Jag fattar inte vad du säger nu, det är bara Jag kan tyvärr inte det där språket. Hallå. Vad? Den. Vad? Jag var inte. Den andra pepperbot. Nej. Nej, jag ser det inte. Nej. Ja, jag sa ju det, med djungeltrummor. Inte bara den. Vad heter det? Såna staket runt omkring. Är det det? Nej, det är sån uppe på rollen. Ooh. Oh shit, där kommer de. Jag kan inte frysa dem. Oh shit, Gabbe! Ja, jag vet. Det är därför jag försöker fylla på nu. Ska börja fylla på. Oh, nej. Jo, han har satt ut sin supermonkey där nere. Får man se det där? Se. Den försvinner på något sätt. Den var där jag såg den. Oh shit, gabbe, om jag klarar det. Att den skulle förlora. Han fortsätter att skicka ballonger. Jag vet när jag skickar.
Jag har med. Jag har med. Oh shit. De kommer när som helst. Inte jag. Inte jag jättemycket. Vänta, vart är din, vad heter det? Vad heter det? Okej, jag fixar en till eldtrollkarl. Jag kommer inte hinna. Luftskeppen kommer nu. Ja, där kommer de första. Luftskeppen, de kommer vi ta ut jättelätt. Vi äger ut alla noob luftskepp, för de suger. Oh. Ja, jag är tvungen, för det kommer massvis av ballonger. Blått bort, hejdå. Tack för att ni kom, trevligt besök. Då kommer vi sätta en tornado här. Varför tryckte du där? Jag ser inte din eldtrollkarl. Ah, det är, nej, jag vill säga, det är en plasma monkey. Den har blivit en plasma nu. Jag kan inte se den. För min ballong, där jag skickar ballonger är i vägen. Sandguard! Aha! Han har Sandguard, de är skitbra. Och nej, Cam och Järn kommer nu. Inte jag heller. Kan vi få plats med en trollkarl där? Åh, jag tror jag fick plats med den. Där! Okej, skynda. Jag blir rädd, så jag gör sådär. De kommer på rond 35. Inte jag heller, det är därför jag försöker uppgradera. Nej. Jag dog bara för... Bara för de kom förbi, då kunde jag trycka på den. Jag kunde göra det innan. Jag dog av en, bara för det blev för laggigt. Så är det dumma videos här. Och det är dum reklam som jag inte vill kolla på. Freedom of now. Okej. Boo. I alla fall, det var allt för den här videon. För att vi kan inte hinna köra en till match. Det kommer ta för lång tid. Jag kommer göra en efter det här. I alla fall hoppas ni tittar om där. Hej då!